Jag är bara en människa, men den har ramlat ur min ficka. Jag dör! Ja, det är underbart. Jag dör, Alex! Jag dör! Ja, varmt välkomna tillbaka! Som utlovat, sagt och gjort, är vi här med kvällens avsnitt av Robinson Exclusive. Med mig vid min sida, hövdingen av Papua Nya Guinea, kaptenen av Antarktis. Vi pratar mannen som ger svenska folket hopp om kärleken. Och tillsammans med det vänstra höghuset. Amen. Och här sitter vi också med Valentino de Nina. Skincare-direktör. Titta med den tidningen. Nu kör vi. Ja. Det är öråd, mina vänner. Och inte vilket öråd som helst. Nej. Berätta. Nej, det här är sista örådet inför finalveckan. Ja. Det är ett... Det blir inga fler öråd. Nej. Och det här är sista. Det här är sista. Och sen är det final. Kul. Yes. Så det är mycket som står på spel. Spännande. Mm. Men hörni, då kör vi. Vi kör. Ja. Välkomna hit. Tackar. Ni alla sex saknar ju immunitet. Och idag ska ni få en chans att ändra på det. Bra. Ingen av er sitter ju säkert än så länge. Hur känner ni inför det, Alexander? Ja, alltså det här är ju sista örådet inför finalveckan. Och det här är sista chansen att få nypa en immunitet. Så det här är de dagarna som är jobbigast, just när vi ska ha öråd på kvällen. Ja, jag ska göra allt jag kan för att krypa så fort som det går. Liksom. Sandra, vad känner du inför idag? Ja, jag må ha Sand i mitt förnamn, men jag gillar det absolut inte. Jag lekte inte ens i sandlådan på dagis, för jag tyckte det var så vidrigt. Och Bella, vad tänker du inför idag? Jag tänker att nu ska jag kräla, alltså, som jag aldrig har krälat förr. Jag ska ta fram barnet till mig och tjacka sand och få mask i magen. Det är den mentaliteten, Petra. Oj. Jag älskar Bella, hon är så jävla rolig. Hon är bra. Ja, hon berör. Ja, det gör hon. Så att, Är ni redo? Det var ett skämt. Klara? Ja. Färdiga? Tjup! Reglerna är ju att bröstet alltid måste vara neråt. Men jag fattar inte alls. Jag rullar runt på sidan och jag får inte alls in tekniken. Jag känner ganska snabbt att fan, det kommer inte framåt överhuvudtaget. Jag kommer fram och plockar den här likt en hund liksom, plockar sitt ben och ser bara egentligen Andreas. Men jag ser den här orangea tröjan bara håla på, liksom. Det här går inte uruselt för mig. Jag är ändå en salamander, liksom. Jag sneglar inte det minsta på någon annan, utan det är fullt fokus. Jag tycker väl ändå att jag är ganska med bra. Men jag känner ju, det är ju fruktansvärt mycket tyngre än vad jag hade tänkt. Just andningsmässigt och konditionsmässigt. Men jag tar ju den där i munnen och det var bara att köra på. Härlig musik. Bella och Alex, förvånansvärt långt. Tragisk musik. Ja, den är dramatisk. Jag visste någonstans att Värmland Andreas, han kommer vara snabb. Han är smidig, teknisk. Men jag kommer fortsätta att kämpa ända tills som är slutsignalen går. Det var kul att vinna. Jag tackar kampsporten för att jag vann idag.
Grattis Andreas. Tack. Du var bäst idag. Välkommen fram och hämta ditt immunitetsanspann. Vad betyder immuniteten för dig? Det är kul. Jag gillar att vinna tävlingar och sånt. Sen får vi se om jag ger bort den eller något så. Liksom. Jag får tänka över lite. Så du överväger att ge bort den? Jajamän. Det här ändrar ju lite situationen återigen i lägret. Det gör det. Det gör det. Det gör det. Nu är det ju en immunitet. Nu handlar det ju om att alla ska rösta på Andreas enligt Martin och din plan. Mm. Och använda immunitet för Göran, som tyvärr Andreas vet om att, han, att den finns. Mm. Så... Fast någonstans är det så här, planen var ju hela tiden och alla där inne var med på den, att vi skulle rösta ut Helene. Om hon ger bort den immunitet. Ja. Men om hon inte gör det, ja, då är det ju, Andreas. Ja. Det var bara, vi pratade bara allmänt om att det här också är en enmans, nu kör vi liksom själva. En mot en liksom. Okej, men då kör vi så. Ja. Mm. Jag tycker att Helene förtjänar att vinna mer än vad Alex gör. Men vi tar det lite mer snack sen. Ja, vi hugger kokosen. Helene är tävlingarna i Robinson. Alltså jävla vad savage hon är. Så där ser jag verkligen upp till när hon tycker att hon är cool. Och folk är avundsjuka på henne för att hon är så jävla tuff och häftig där. Men i det sociala spelet har hon tabbat eller liksom så här rört till ordentligt liksom. Det är där bollen inte riktigt studsar om man ska se Helene som en vinnare. Jag tycker vi spelar med Helene. Nej, din stenjävel. Det kommer inte bli riktigt majoritet ändå. Jag tror att om hon inte ger bort sin immunitet, då får vi göra det. Hallå, alla. Vadå? Om Helene inte ger bort sin immunitet, kommer det. Det var många bruna ruttna. Bruna är god att äta. Om Helene vill få ut Alex-grejen så kan jag absolut möjligen tänka mig att lägga min röst i den vågskålen som jag sa att Alex åker. För att de är för tajt. Men jag ligger ju också i en jävla risk här. Så jag kommer faktiskt bara att hissa seglet och ta havet för vad det är. Det här är lite sjukt hur de liksom försöker bygga någonting här. Men med en stor lögn i baken om immunitetsförgöran. Så det går liksom inte att komma fram till någonting på grund av oärligheten. Ja, det är helt sjukt. Hissa seglen och ta havet för vad det är. Helt rätt. Men alltså, det är ju underbart om man tänker på underhållningen i det här. Det här är ju... den lilla twisten. Ja, men det är helt... För mig är det ju här liksom, Robinson, det är ju tvådelat liksom. Det är tävlingar och sen är det ju det här. Jo. Och det här är ju liksom crème de la crème av det sociala spelet liksom. Så. Ja, jag tycker ju att det här öråret suger. Och det är inte bara för att ni sitter gölläst, jag kan åka. Utan det är för så här, jag är nog fan den enda här som tycker typ att Helene är så fucking cool. Det är verkligen faktiskt en del av mig kunna tänka mig spela med henne. Oavsett hur det blir ikväll, om det så är jag som åker, eller om det är Helene, eller om det är Alex, vem det nu än är, så vill jag bara säga att Helene, bra jobbat. Du är grym, du är en legend. Förlåt för att jag var en smutsig gris och spelade bakom din rygg. Förlåt för att jag kanske... Det här är ju en rutinerad Robinson liksom biktsynkare som levererar och vet vad som kommer komma med sen i tv. För att rent två sitt arsle. Okej, okay? Det är allt jag säger. Nu har jag det sagt. Du gör det bra, Bella. Vi har pratat lite om vem som ska ha immunitetsförgöraren. Och det var bland annat en sak som jag låg och funderade ganska mycket på i natt. Det är ju ganska läskigt att någon har den när man själv är immun, så att säga. Och jag vet att den som har den kan spela den. Jag har sagt att jag ska inte spela den på dig, men jag kommer spela den på Helene. Liksom. Mm, mm. Ja,
Och det är min tanke också. Mm. Det enda som känns lite jobbigt är att jag har en immunitet själv. Mm. Och jag sitter på 2 blodsänder. Mm. Så om jag skulle få ta den skulle det vara skitbra för mig. Är du orolig att jag ska spela den på dig? Nej, jag är faktiskt inte orolig. Men det är klart, lite orolig är man att någon ska lura en. Liksom. Mm. Men jag litar ändå på både dig och Martin. Mm. Min främsta anledning är att jag vill inte att det ska bli något tjafs mellan oss sen. Mm. Liksom. Jag vill att vi ska kunna gå härifrån och vara vänner. Liksom. Mm. Om det känns bättre för dig att du, jag kommer spela den på henne, men du kan absolut få ta det. Liksom. Mm. Så, jag bröstar gärna och skickar henne. Jag kommer ju säga att vi har fattat ett gemensamt beslut. Liksom. Ja, då är det henne du spelar den. Och det är på henne. För det stod att det är bara den som har den i sin ägodel på rådet som kan spela den. Liksom. Jajamän, så är det. Men är jag liksom motiverad varför och ja. Mm. Ja, nej, men det skulle kännas skönt så om vi kan ja, göra precis. Så. Sen jag tänker ni bara så där också att hon har ju 2 immuniteter. Fint av dig. Ja, men här, där jag kan säga att jag hade aldrig gett den till honom. Nej. Det hade jag inte gjort. Nej. Men jag tycker det var stort av dig. Ja, tack. Jag hade aldrig spelat den på Kristoffer. Det hade du aldrig gjort, aldrig. Det vet jag. Hade jag aldrig gjort. Men när han kommer till mig och lägger fram det så att han är orolig. Så jag har ju faktiskt 2 röster på mig. Jag köper det. Så, ja, och då känner jag så här, absolut. Men vet du vad? För mig var det viktiga just det här med att spela den på Helene. Så jag ger bort den till honom här. Så, och så kommer vi överens om att han kommer spela den på henne. Och jag vet att Kristoffer är... min känsla är att man kan lita på honom. Han står på sitt ord liksom. Ja. Så. Ja, så där. Känns det bättre? Det känns bättre. Mm. Ja. Det Det ska jag. Och glöm inte att ta med den på det. Nej, det är det. Mig kan du lita på. Jag kommer att lägga. Cliffhanger. Hur fan, alltså jag har hört lite och sitt kvar i soffan för det här filmar inte mer. Jag är på riktigt nervös nu. Yes. Jag tror att jag vet lite mer än dig, Ulf. Ja, jag tror det. För att det här... Jag bara känner vibbarna här. Du är inte redo för vad som kommer hända. Och ingen är det. Alltså. Ingen är det. Det är helt otroligt. Välkommen till kvällens öron. Ingen vill ha den här. Ingen vill vara med i det här rådet. Nej. Alltså. Det här är en soffa. Andreas, du pratade ju tidigare i veckan om att vara Judas här ikväll. Ja. Känner du fortfarande så? Ja, men det kommer att bli. Varför? Tur som var så är det bara en som ryker då. Ja, men förklara. Vi låter örådet utvisa vad som händer. Helene, vad säger du? Finns det de som spelar fulspel? Jag är väl den brickan som har slängts runt mest fram och tillbaka här. Så att, det är klart att jag har känt av det. Men det är också en bra lärdom. Att man blir väldigt tacksam för tryggheten man har hemma. Och ja, man kanske blir vän med några här. Men jag tror absolut inte att man blir det under den här resan just i Malaysia. Det får visa sig sen när man kommer hem om det är på riktigt eller inte. Sandra, vad säger du? Ska man lita på alla? Nej, det ska man nog aldrig göra. Inte fullt ut. Helene, du har ju blivit utröstad av det här gänget tidigare. Mm. Litar du på någon? Ja, men jag måste få påstå att jag inte gör det. Det är ju ett svårt spel, men också ett fult spel. Så jag har varit godtrogen tidigare, men jag kan faktiskt inte lita på någon fullt ut, känner jag. Så vad har du lärt dig av att vara godtrogen? Nej, men att rå om mitt eget hushåll. Lärdomen är ju verkligen att se till att man mår bra själv och att inte låta sig påverkas av andra allt för mycket och absolut inte allt för snabbt. Tack. Vilka av er känner sig orolig ikväll? Hand upp. Alla med immuniteter. Alla utom du, Helene. Jävla idioter. Okej, då ska vi ta reda på hur det ligger till. Men först, Andreas, din immunitet. Vill du ge bort den eller behålla den själv? Kommer jag ge bort den? Mannen bredvid mig och han får inte tacka nej. Mm.
Alexander, hur går tankarna? Jag är tacksam. Mm. Hade du gjort samma sak om du hade varit i Andreas situation? Nej, det hade jag inte gjort. Ärligt svar? Ja. Kristoffer, du har också en immunitet. Vill du ge bort den eller behålla den själv? Jag kommer att behålla den. Helen, du har ju två immuniteter. Vill du ge bort en immunitet, båda eller ingen? Du är inte redo. Du är inte redo, Ulf. Helen, du har ju två immuniteter. Vill du ge bort en immunitet, båda eller ingen? Ingen. Ge inte bort någon, Helen. Kommer ge bort en immunitet idag. Vem? Han bara, yes. Jag undrar om Sandra vill ha min immunitet. Sandra fick den? Ja, det vill jag. Jättegärna. Hohoho, aldrig sett att hon ville ha någonting så mycket. Helen, hur kommer det sig att du gav till Sandra? Jag vet att det här äventyret, även om du kanske inte uttryckte så tydligt, betyder väldigt mycket för dig. Och att få chansen att ja, men ge en möjlighet att det ska gå ännu längre, det känns bra. Även om du hugger mig i ryggen så är det bara ett hugg av alla andra hugg som man har fått här. Så att, Wow. Wow. Mm. Wow, wow. Mm. Ska vi fortsätta? Det känns typ inte längre, utan nu kör vi. Så tänker jag. Hur känns det här, Sandra? Ja, jag har ju varit väldigt transparent mot Helen i efterhand. Men jag förtjänar egentligen inte den här immuniteten av henne, det gör jag inte. Varför inte? Nej, för att jag högg henne i ryggen när hon behövde mig som mest. Men vad känner du inför att plötsligt vara immun? Oj, jag är ju chockad. Men väldigt, väldigt glad, såklart. Det betyder väldigt mycket. För då känns det som att hon har förlåtit dig om hon ger dig ett immunitetsavspann. Ja, det kommer ta lite tid, men någon gång ska jag bli förlåten i alla fall. Tack. Alexander, Kristoffer, Sandra och Helen. Ni är alla immuna. Då går vi vidare till röstning. Men. Jag har en sak jag vill yttra. Vad vill du säga? Det var så här att vi hade en tävling på stranden. Du är inte där redo. Man kunde vinna en liten låda med innehåll. I den här lådan så fanns det en immunitetsförstörare. Och det var jag, Alexander och Andreas som vann den. Så den har vi tänkt spela idag. Och tyvärr, Helen, så kommer den hamna på dig. Och det är ett gemensamt beslut från vårat håll. Och jag har en sak här i fickan som ser ut så här. Problemet är att den äkta immunitetsförhören som jag hade i min ficka, som det är hål i, som jag kan visa alla här om ni inte tror på mig, har ramlat ut på vägen hit. Jag dör! Ja, det är underbart. Jag dör, Alex. Alex. Ja, det här var... Jag dör. Ja, men alltså... Det här är knas. Ja. Och du sa klart och tydligt, tappa inte bort den. Ja, han bara, du, jag har tappat den. Så här, jag bara, nej. Alltså jag var helt säker på att han skojar liksom. Uff. Nej, och så visade han liksom att han hade ett hål i fickan där med dragkedjan bakom. Om de godtar det. Det här är ju jättespännande. Det här är knas. Ja. Jag älskar att han så här hamnar i defense läge. Aj, Chris, all kärlek till dig. Du krigar, du försöker. Men jag kan inte rädda dig ur den här situationen. Nej, det här var... Det här är Claes. Ja. Han får ta den. Den här var kämpig alltså. Nej, jag dör. Jag la den i min ficka och när vi satt och väntade så har den ramlat ur min ficka. Så jag har knutit en egen här och jag hoppas att den funkar lika bra. Det är mitt fel, jag är bara en människa. Men den har ramlat ur min ficka. Men Kristoffer, har du en immunitetsförgörare eller inte? Det har jag.
Ja, vi har en. Ja, men visa upp den riktiga immunitetsförgöraren i sådana fall. Jag har inte den riktiga på mig för att den har ramlat ur min ficka. Mm. Som det är hål som jag så visar. Så du har ingen immunitetsförgöraren? Den ligger på stranden. Har du en immunitetsförgöraren? Jag klarar inte av det här, Alex. Någonstans är det så här att hela grejen blir så här, vad ska man säga, melankolisk. Det blir så här, hallå, jag har haft den här i flera veckor och lämnar den. Samtidigt så tänker jag så här, det var väl det, om man får se ur ett större perspektiv. Så kände jag inte där och då, för jag blev så mycket i affekt under det här örådet. Det förstår jag. Jag blev så här, Andreas har gett sig sin immunitet till mig liksom. Ja. Andreas visste inte ens om att jag hade gett den här till Chris. Nej. Så. Oh my god. Så han var helt säker på att jag hade den. Du ser han petar på mig. Ja. Så. När man satt där så kände jag bara, nej, det här är twisternas twist alltså. Alltså det omkullkastade allting. Vi kollar vidare. Är det mer till urrådet eller inte? Jag har det här, vad det jag har. Mm. Men det där är ju inte en immunitetsförgörare. Andreas. Jag tycker, alltså förlåt Alex. Nej, det är okej. Alltså, jag tycker bara det här är komiskt. Ja. Och jag var ju där, jag vet ju alla de här känslorna man hade där. Uff, det var så jobbigt. Den har ramlat ur min ficka som det är hål som jag har visat. Hör ju på hans röst hur dåligt han mår. Ja. Ja. De som inte tror mig behöver inte göra det, men det är den sanning som jag säger. Precis innan vi skulle hoppa på båten så var den borta ur min ficka. Jag hade lagt den där. Vi var stressade att ta oss iväg. Mm. Men de facto är ju fortfarande att du sitter på ett öråd utan immunitetsförgörare. Du har tappat den någonstans på vägen till örådet. Jag vet du sitter exakt här utan immunitetsförgörare. Det är ju faktum. Nej, det kan hända det bästa, Chris. Mm. Är ni redo för det? Det känns inte rätt, liksom. Jag har sagt som det är. Och det känns för jävligt. Jag har lovat folk att jag skulle behålla den här immunitetsförstörningen och ta med mig den. Sen att det är hål i min ficka, jag är en människa, liksom. Det finns ett uttryck som jag tänker på när jag ser det här. Och du blir av sig bakom Andreas och undrar vad fan det är som har hänt. Det finns ett uttryck som man brukar säga i svenska. Är det alltså att man köpte smöret och tappade bort pengar? Hur funkar det? Ungefär så. Ja, typ. Ja. Nej, jag får ont i hjärtat här. Ja. Jag får ont i hjärtat. För det är ju inte meningen. Nej. Och det här är ju äkta liksom. Ja, alla känslor. Och det var ju så. Men om du inte hade gett bort immunitetsförgöran. Mm. Hade den varit med på örådet då? 100%. För du har inga hål i fickan. Nej, 100%. Nej. Jag hade haft den i tryggt förvar hela tiden. Och jag hade haft mer än på varenda öråd i mina byxor. Och alltså med tanken att... säkerhetsskull. Ja. Om det blir så här. Om det blir någon twist så har jag haft den alltid med mig liksom. Så, det kan man lita på. Ja. Herregud, det var ju värsta trumfkortet att ha den där. Jag kör jättebra. Tack. Shit. Nu kommer vi gå vidare till röstning. Oj, ni ska alla rösta. Ni röstar var och en på den ni vill ska lämna Robinson. Ni får inte lägga rösten på er själva och inte heller på Alexander, Sandra, Kristoffer eller Helen som är immuna. Stackars. Den som får flest röster kommer behöva lämna Robinson för gott. Sandra, varsågod. Kristoffer. Jag har inte en blekast aning om vem som åker ut. Jag har noll koll. Den här borde du få, Chris, eftersom du slarvade bort. Du gör den du fick av mig idag. Fuck upp hela grejen.
Men jag lägger den på dig, Bella, för jag kan inte lägga den på dig, Värmland. Den går emot så mycket. Det var smart, bra. Helt rätt. Det här blev inte alls som det var tänkt. Jag är sjukt jävla ledsen när jag ber om ursäkt. Alltså. Den låg verkligen i min ficka, men den har ramlat ut på stranden, så att, tyvärr. Den där kommer de göra TikTok-grej på oss. Det där kommer gå viral. Kristoffer, du har 2 stycken blodshänder på dig sedan förra örådet. Men eftersom du är immun så räknas inte de här. Då går jag vidare till kvällens röster. På den första rösten läser jag. Andreas. På den andra rösten läser jag. Bella. På nästa röst läser jag. Andreas. På den fjärde rösten läser jag. Ello. Andreas. En röst på dig, Ello. En röst på dig, Bella. Och du, Andreas, har 3 röster. Det betyder att om det står Andreas på nästa röst så är det du, Andreas, som kommer lämna ikväll. På nästa röst läser jag. Andreas. Det betyder att det är du som får lämna ikväll, Andreas, tid, Andreas. Men jag kommer läsa de sista också. Andreas. Och på nästa röst läser jag. Andreas. Det var bara du som la på Bella. Ja, sen var det någon som la på henne. Då får jag be dig hämta din fackla och komma fram till mig. Men det var kanske Andreas. Han kan inte lägga på sig själv. Finns det någonting du vill säga till dina kamrater? Tack för resan. Jag hejar ju på er allihop och jag vet att vi kommer träffas efteråt. Och ja, Alex, du vet hur mycket du har betytt för livet för mig och så. Kör in i kaklet, okej? Okay? Fint, Andreas. Väldigt fint. Väl kämpat, Andreas. Men nu är det över. Ja, det var oväntat. Mm. Ja, det var det verkligen. Det här vart ju ännu mer jobbigt, för att jag vet att jag brottades, när jag satt där så brottades jag med sådana skuldkänslor just där, för att hade jag haft immunitetsförgöraren, han hade gett mig immuniteten, jag hade spelat ut en band. Och så, och så ger han mig den, jag har inte sagt till honom, jag har gett bort den till Chris och sen försvinner den och då blir det så här, då känner jag bara nej, alltså du kunde ha behållit din immunitet själv. I sånt fall. Och så, i sånt fall kanske jag hade rykt eller någon annan. Det vet jag inte. Jag tror att Bella hade rykt då. Men det var liksom just att det blev så som det blev. Det gjorde mig ont alltså. Jag fattar. Så. Helene, hur känns det här? Det känns som att den här katten har väldigt många liv just nu. Men det var som jag sa. Man kan tyvärr inte lita på någon här. Ja. Du kan inte. Säg inte man. Du, prata för dig själv. Förlåt, jag kan inte lita på någon annan här. Vad menar du, Alexander? Kan du lita på alla här? Om jag sitter och pratar om någonting så kan jag inte säga man. Vem är man? Alltså, det är inte jag i alla fall. Det hon beskriver inte jag. Så då får man prata utifrån sig själv. Äga det liksom. Så det var det jag ville poängtera. Och jag är skitbesviken. På vad då? På det här. Alltså, jag har haft den här förgöraren i min ägodel i flera veckor. Så lämnar jag över den idag för att Kristoffer han säger att han är orolig att jag spelar den på honom. Nu har han tappat den och jag vet att den som mår sämst i hela det här gänget är Kristoffer. Så jag lägger ingen börda på honom för 5 öre och det vill jag verkligen att du ska veta. Men jag är besviken idag, Petra. Kristoffer, hur känner du nu? Jag tycker det är tortyr liksom. Att sitta här och
Jag vill inte vara liksom. Jag vill härifrån. Det känns som att jag har svikit folk. Men jag kan inte göra någonting åt det liksom. Hur ska du ta dig vidare? Jag vet faktiskt. Alexander, du och Kristoffer känner till immunitetsförgöraren. Vilka fler? Martin räckte upp handen. Vilka fler känner till den? Hand upp. Aj, aj, aj. Eller? Ärligt. Ärligt? Det gjorde jag också. Det gjorde du också? Alla kände till det. Helene, hur känner du när du hör det här? Alla kände till det förutom Sandra och du. Jag slutar aldrig att förvånas. Ja, det blev en liten klump i magen nu faktiskt. Men det är också en del av det här spelet, så att det återstår att se. Okej, nu är det så här. Ni har alla tagit er till finalveckan. Stort, stort grattis. Tack. Tack för ikväll, så ses vi snart igen. Jag tyckte att... Ja, det blir spännande. Jag måste bara äga det här. Alltså, här får ju Helene ta den och det måste jag äga. Det är inte okej. Okay. Alltså, jag avbryter henne och så och hoppar på ett ord. Det får jag äga. Jag var fruktansvärt i affekt här liksom. Och sorry Helene. Men min besvikelse här, det var ju gentemot produktionen. Alltså det var verkligen gentemot produktionen. Det var där min besvikelse låg. För jag tyckte så här att det var, alltså det var så tydligt att ni hade lika väl kunnat bara säga att ja men visst, förgörare som förgörare, ba. Men det var så tydligt att de ville liksom göra någon del, ha ett stort finger med i spelet här. Ja, de hade en stor hand här. Ja, inte en hel, alltså det här hade de hela, båda händerna och halva huvudet och med i den här. Ja, det får man inte glömma, det är ett underhållningsprogram. Men jag får i alla fall äga den. Sorry Helene att jag la det på dig. Det var inte okej. Men du är mitt största hot. Det vet du. Precis som att du alltid vill få ut mig. Så det går åt båda hållet. Så nu får vi se i finalveckan. För nu är det inga mer öro. Nu är det tävling. Fortsättning. Men fantastiskt roligt att ha med dig Ali, i precis det här. Jag tror att... Tack för att jag fick komma och att det blev precis idag när det var det här. Det känns superbra. Ja, ja. Och kärlek till Chris, det kan hända även den bästa. Ja. Det är sånt som händer. Ja, tänka så också. Det blev bra TV. Måste tänka så. Fortsättning följer. Ja. Och vi säger... Jag kommer att länka alla våra sociala medier här nedanför. Ja. Så att vill man fortsätta följa när vi släpper avsnitt, vad vi gör i våra privatliv utanför det här, där vi pratar om det här också. Så in och kika där, allting länkas här nere. Bra. Vi säger bon voyage! Yes! Och en där.